Hej och välkomna till lunchklubben. Det är söndag idag, men vi tänkte vi måste prata om en liten sak som inträffat här på morgonen, som har ställt till det både för mig och för alla andra. Att man ska dra fram klockan en timme helt plötsligt. Det vill säga sommartid och vintertid då, som man kallar det för. Och EU-kommissionen beslutade tydligen redan i mars 2019 att med start 2021 skulle man avskaffa det här med att ställa om klockan en timme, en gång på hösten och en gång på våren. Och jag menar, motivet till det här, jag fattar inte. Jag ser det som att det här är ett sätt att myndigheter och makthavare att se att man kan faktiskt kontrollera folk. Man kan bestämma vilken tid det ska vara för människorna. När ska du gå till jobbet och när ska... Du hade ju ett exempel där, kan du inte dra det? Om det här med tåg som är ju din gamla Ja, bransch. jag håller med dig. Jag kan inte se någonting praktiskt med det, med ljusare kvällar. Alltså man går från jobbet så är det ljus. Det är krystat. Det handlar om att styra och kontrollera människor. Människor och våra makthavare, som du säger, så, de är inte människor egentligen i min värld. De älskar att styra och kontrollera. Va? Och det fick de fick sitt crescendo, kan man säga, va? Nu under corona. Liksom. Ni får låsas in och sen får ni göra det. Och så ska ni ha munbind på er. Ni får stå max 1 meter ifrån varandra. Ni får inte vara i sällskap ute på stan ens. På Odenplan, mer än 8 personer. Men vart ska vi gå? Hur långt ska vi gå? Och så vidare. Jo, jag var som lokförare. Och jag har upplevt det här x antal gånger under mina 25 år som lokförare. Så att nu är det så här på våren här. Jag var tvungen att göra en sån riktigt tankeexperiment. Stämmer det här nu verkligen? Det var rätt kul. Vår lokstations, inte chef, men han under honom. Han skrev en gång när jag jobbade i Hagalund då, i Solna. Då skrev han en instruktion till alla 450 lokförarna. Observera att imorgon så är det sommartid. Och det innebär att han ritat en klocka, va, med pilar och grejer, va, och så sån här, en tårtbit. Så här, va. Du ska vrida tillbaka klockan så här en timme. Han har gjort en hel A4-sida om det här. Va. Det var bara det att det var fel. Det var precis tvärtom. Han gjorde fel. Det var komiskt, va? Men det som är ännu mer komiskt, va, det är det att på våren här, när vi ställer fram klockan, då blir alla tåg som är i drift, och det är faktiskt en hel del, man tror inte det, men Ja, på som natten kör också, över va? midnatt då. Ja, exakt, va? Då blir alla de plötsligt, över en natt, över en sekund, blir de en timme försenade. Och det är ett perfekt tillfälle för alla som inte haft kunna klaga på SJ och skicka klagobrev på över ett dygn. För att allting är försenat och ingenting funkar och inga utrop och så vidare. Va? Otrevlig personal och vad det nu kan vara för någonting de klagar på. Men så är det. Plötsligt blir de en timme försenade och det går inte att köra in. Så alla tåg, statistiskt sett, blir ju alla tåg försenade som går över den gränsen med en timme. På hösten så blir effekten istället Tvärtom, tvärtom. Va? då kommer Då de för tidigt. står man vid Södertälje, hamnar man där när det var dags att byta klockslag. Va? Då står man och väntar en timme på natten där på Södertälje station, om det är Flemingsberg eller vad fan det kan vara, Katrineholm. Tills klockan slår rätt. Va? Och har man då otur så blir det kö, så blir man sen i alla fall. Men då har man en timme till godo. Va? Och det är ingen som klagar på det. Nej. Oftast, men däremot om man är en timme sen, det är inte kul alltså. Men det är en av effekterna. Va? Vad ska vi med detta skit till? Ja, jag Och fattar inte. varför har man inte tagit bort det än, som du sa, de har lovat i omgångar. Ja, det kom ju ett nytt löfte 2019. Då ska man avskaffa den där, som jag sa tidigare, till 2021. Men då kom man ju på att det fanns en pandemi, så då skulle man behålla det här då. Ja, man skyller på det, ja, precis. Va? Exakt, de här jättefarliga då. Bacillerna, det vill säga virusen som far omkring i luften och attackerar så här. De pallar inte, de klarar inte av det här med vintertid. Så att, och särskilt inte övergången. Jag tror ju till och med tvärtom att det kan ju vara så att de faktiskt blir disträ och glömde bort att attackera folk tack vare att oj, nu är det plötsligt en timme åt andra hållet.
och sådär va. Men det är otroligt, och det visar ju bara som du sa inledningsvis va, att det här är bara ett sätt att tyrannisera och bestämma över folk. De älskar det, de här makthavarna. Ja, ja. Tänk vad enkelt det är va. Ja. Så att ja. Jag bodde i Los Angeles i Kalifornien på 80-talet och kom dit 82, och så sen 1983 bestämde sig Kalifornien för att införa daylight savings time, alltså att man skulle ha sommar- och vintertid i Kalifornien. Kalifornien ligger ungefär på den 40:e breddgraden, det vill säga det skiljer mellan vintersolståndet och sommarsolståndet där, så skiljer det cirka 2 timmar mellan dag och natt, som mörkast och som ljusast. Där införde man 1 timmas sommartid. Det var ingen som märkte någon skillnad. Solen går ner ungefär klockan 19. Ändå! Utan det ställde ju bara till en massa, kom för sent till jobbet på våren eller tvärtom, på hösten kom de för tidigt, och visserligen så löste det ut lite grann av rusningstrafiksproblemet, för folk de var inte uppmärksamma på den där timmas förskjutningen, så att den värsta trafiken blev lite mer utspridd. Så det hade väl någon form av positiv inverkan. Men för mig ställde det bara till elände. För jag satt ju då i Pacific Time, alltså plus 9 timmar från UTC. Och mina kunder fanns i New York, så jag brukar åka klockan 4-5 på morgnarna. För att då är klockan 8-9 på morgonen i New York, och jag ville vara först på bollen med kunderna. Och då blev det 1 timma till. Ja, men samtidigt visar det här lite grann att politikerna, vänta nu, har ni inget annat att göra? Liksom? Ja. Alltså, finns det inte viktigare saker att lägga den välbetalda tid som de har på sina i EU-kommissionen eller i svenska riksdagen eller och liknande, va? Än att hålla på med sånt här jävla skit. För mig känns det mest som att det här är så här, men det här är lagom kul grej att hålla på med. Och det är inte så ansträngande, va. Sen får det en massa effekter ute i företagen hos folk, va. De måste ändra på rutiner, de måste ändra på inloggningstider och ställa om klockor och grejer, va. Tänk, det är ett beslut. Jag kan säga det som... att till de som tittar på lunchklubben, om ni tycker att vi är lite försenade idag, att klockan är efter 12 när det här kommer upp, så är klockan bara efter 11 faktiskt. Ja, egentligen ser man 11:10. Och det tror jag man kan leva på ett par månader i alla fall. Egentligen så är det bara. Det är bra, det är sånt uttryck man har. Och sen på hösten blir det likadant, va? Egentligen så är det, fast åt andra hållet. Man kan ju säga så här också att i många då länder, det här är ju vanligt överallt, däribland Sverige då är sommartiden, det är ett politiskt prestigeprojekt. Ja, man har lyckats införa det och har det kvar trots att hela befolkningen nästan hatar det här, va? Ja, ja. Med liksom störningar i dygnsrytmen. Det är ju känt fysiologiskt. Ja, det var pricken på det, alltså. Det var tummen i ögat att säga det. Som du sa inledningsvis, det är precis det handlar om. Makthavare idag, det gäller alla makthavare, vet du. Och framförallt inom den politiska sfären, ja. De älskar att utnyttja sin makt, alltså bara att få bestämma en sak som alla andra måste följa. De går igång på det är deras drog, ja. De är drogmissbrukare egentligen allihopa, och de älskar så här, va? Då kan man tycka att ja, det är inte lika allvarligt som att starta tredje världskrig så hela Sverige blir aska, va? Utan det är några såna här idiotprojekt, va? Istället för att ta tag på med sådana problem som sjukvården, skolan, alla uteliggare, hemlösa. Det finns ju en uppsjö av grejer som borde vara otroligt mycket viktigare att lösa. Va? Men det tar det här med sommartiden. Det går att dra lite paralleller med till exempel före detta socialminister Lena Hallengren, som säger så här: nu gäller det att göra hemläxan. Vi måste spåra upp alla. Vi måste kartlägga vad de jobbar, vad de gör. Var de bor någonstans. Var de bor, deras mönster, livsmönster. Hur kommer det sig att de inte vill ta segelbåten? Ja. Vi måste kolla upp det här, va, för Sveriges bästa. Ja.
Ja, det är ett bra exempel på det. Det är ett klassiskt exempel. Det är precis den här klåfingrigheten bland politikerna som är så irriterande. För att det här med stora problem som existerar, nej, de finns inte. Nej. Inga problem. Efter 40 år, eller 20 år i alla fall, då sa ju Stefan Löfven, han dristade sig att säga, vi såg det inte komma. Så de är lite, kanske lite senare reaktionen, va? Men de ser inget annat heller. Eller rättare sagt, de ser, men de vill inte erkänna det. Och då är det bättre att göra som strutsen. Så här, ja, jag körde huvudet i sanden, jag ser ingenting. Jag har bara sand i ögonen. Det är så, ungefär så det är. Jag läser här i Fria Tider lite grann. Det var tydligen så att man införde det här med sommartid redan 1916 i Sverige. Men det avskaffades samma år efter folkliga protester. Sen dröjde det då till 1980 innan det då infördes på nytt. Och så sen, så 96 så infördes det som krav inom hela Europeiska unionen. Du förstår hur många människor, såna här broilerpolitiker, det har sysselsatt i åratal den här saken. Och det har inte lett någonting till annat än problem. Alltså, och det är ett bevis egentligen, som tror jag sa inledningsvis, på att det handlar om, det är deras önskan, de älskar att tyrannisera folket. Då känner de sig maktfullkomna, de känner sig stora, och speciellt de som är små då, som Kristersson och andra, då plötsligt känner de sig jättestora. Får Magdalena Andersson också en kort. Vi får en hel nation att ställa om klockan. Jo! Ja, bara en sån sak, va? Ja. Men jag vill inte göra det. Ja, men du måste göra det. Annars tar vi reda på var du bor. Så söker vi upp dig. Tvångsjusterar med din klocka. Ja. Jag var tvungen att ställa om den här manuellt. Eftersom den mobiltelefonen och datorn, den klickar ju om automatiskt. Jag använder alltid en sån här också. Jag har en på bordet där. Ibland sätter jag på mig den när jag tycker det behövs. Ibland går rösten ut bland folk som en vanlig människa. Ja, jag som en vanlig människa. Jag sätter på sig klockan. Jag är inte som Macron. Tar av sig klockan för att inte visa och skryta när 1 miljon människor demonstrerar på gatorna över att han är en rik människa. Det var också skrivet i de här igår. Jag såg det. Ja, men Frankrike är ganska intressant. Va? Det, där är ju upplopp om var och varannan dag om allt möjligt nu. Fransmännen borde komma till Sverige och utbilda oss lite grann. Hur man... Ja, faktiskt. Va? Faktiskt va? De är vana vid revolutioner. Va? Sverige, närmast i Sverige kommer det är väl Ådalen 31, va? Ja. Och så vidare. Sen var det en och annan demonstration som har varit. Då. Jag tror nej till kärnkraften var en del. Ja, men det var faktiskt till... lite folk i Kungsan i lördags här som med Manica och Uffe Bergstrand och Andreas Sidqvist pratade, Marianne Liljeholt pratade, jag såg på bilden därifrån, det var lite folk. Trots det miserabla jävla vädret med snöglopp och elände. Ja, det Nu har ju Frankrike lite mer och Paris lite mer invånare, va? Men de är rebeller, men de har ju haft, vi har ju franska revolutionen också, va? De är kända, hela Medelhavsträsket är ju kända för att ha lite mera go och geist, va? I sig än vad vi sävliga nordbor har. Man brukar prata om Finland i och för sig, SISO, men jag har inte sett så mycket av deras strejk. De verkar inte ha lika många dårar där. Det finns ju några, va? Men Sverige tar ju rekordet, tror jag, på något sätt, bland ledarskiktet. Så att lite grann så känns det som att där nere, vi borde ta lärdom av dem, va? Och nu sitter han fortfarande kvar, Macron, va? Så det har inte varit, så trots att man eldar upp halva stan. Ja, men det var med nöd och näppe han klarade den där misstroendeomröstningen i... Ja, ja. Men det är ganska vattentätt systemet, va? Alltså ett systemfel. Det går inte att ta miste på liksom att de som var ute på gatorna, det var inte alla som tyckte illa om honom. Det är toppen på ett isberg. Så att jag menar, systemet är vattentätt för dem och det är fördärvligt för folket. Så det är direktdemokrati som gäller egentligen. Ja, visst är det så. Bra slutpoäng. Vi kör så länge då. Tackar alla. Vi brukar inte köra på söndagar, du och jag, men lusten föll på. Ja, det har hänt, även fast vi körde det har hänt. Tidigare idag också. Så att, men det har hänt att vi har kört sånt också. Ja, nu händer det igen. Nu händer det igen, ja. Vi säger som Hasse i Angered
Till alla då, på återseende och tjingeling. Tjingeling.